Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är Mad Max Road Warrior. Filmen i korthet. Någon tid efter att samhället har förfallit på grund av krig och följande oljekris så försöker Max Rokatansky överleva i Australiens outback. Han lever på spillror tills han är en excentrisk flygare som leder honom till ett oljeraffinaderi där några överlevare håller ut. De är belägrade av Lord Humongous och hans nomadiska rövarband. Bra summerat. Nej, men jag tänker ju att det är bra summerat i början med nära berättarrösten. Som ger väl lite grann av en recap från första filmen. Och dels pratar om legenden Max. Och så sedan så kommer man direkt in i filmen. Liksom zoomas tillbaka till Max och man ser bilen som far i full fart framåt. Ja, den hoppar liksom direkt till action där. Det är ju en bra sätt att inleda någonting. För att man behöver inte ha sett första filmen för att förstå vad som händer. Rent tekniskt så är det ju ett intressant sätt att bygga upp filmen. För den är ju... Nu kan jag inte komma på rätt ord, men det som används som framing device, alltså att det är en berättelse som berättas av en äldre man som ligger för döden i princip. Och det är liksom hans minnen. Och det gör ju att på samma sätt som de andra filmerna så är de ju liksom uppbyggda lite, jag ska inte säga osammanhängande, men det är ju finns en del små detaljer som inte riktigt passar in. Och det gör alltså att filmerna får liksom den här legendariska stilen på sig. Att det är liksom det är en legend snarare än fakta som du ser. Det var ju en grej jag funderar på, men den där bilen i början som skulle fara ut från det där lägret, funderar lite grann vad uppdraget som de hade var. Var det för att liksom fixa fram någonting? För de for ut och mer eller mindre dog. De letade ju efter ett fordon som kunde dra tanksläpet. Mest troligen, ja. De skulle scouta efter någonting som kunde dra släpet. Jag tycker de sa det i alla fall när Max väl kom in i lägret. Jag har för mig de pratade om det där. Ja, planen är ju i stora drag att fly den där raffinaderiet och som det sen yttrar sig senare i filmen, att använda det här släpet som ett bete för de här rövarbandet då, medan de som egentligen är värdefulla, som folket, flyr i ett annat fordon. Det blir ju lite grann som en smart plan att liksom leda bort just vad ska man kalla det, de är gangstergäng eller från liksom resten av folket som flyr åt ett helt annat håll. Banditer. Ja, banditer. Råskinn. Ja, det är ju väldigt skumma namn till dem när man läste undertexterna i första attacken där. Och det stod Gay Boys Berserkers, tror jag var någon som kallade dem bland annat. Rent kostymmässigt har man ju byggt upp en väldigt intressant kontrast där. För då har de som är bosatta, de har ljusare kläder, det är vitt och det är kaki och det är sånt där. Och de har liksom på sig rugbyutrustning som rustning och sånt där. Liksom att det är väldigt tydligt att de bygger saker själv också. Så de här fordonen man ser i slutet också. Att det är, trots sina omständigheter försöker de bygga upp ett samhälle. Medan de här
nomaderna, de har ju bevisligen på sig bara vad de har kunnat plundra och stulit då. Och det syns ju hur det är liksom rivet och det är, men också mörkare färger, det är mycket svart läder och sådär. Och väldigt taggigt. Det känns ju som en variant av lädernitar och liksom punkstil. Ja, väldigt punkigt. Många av dem har ju sån här mohawk. Och det var en liten kul detalj faktiskt att de hade den här barbaren Wes. Att man får se liksom när de håller på att raka hans huvud med en kniv. Liksom jag tänker ofta på det i såna här apokalypsfilmer. Liksom. Hur håller folk liksom sin stil? De har alltid en väldigt speciell estetik och det är, ja, som jag kanske har sagt förut, nytvättat hår och allting trots att de har levt i vildmarken i 6 år liksom och sådär. Liksom. Men att det är, att man tar med en scen där Wes speciella hårstil faktiskt upprätthålls med en kniv liksom. På tal om det, jag försöker tänka efter nu hur... Var det någon annans tänder man faktiskt fick se än The Gyro Captain? För jag har bara minne av hans tänder. De visar dem extremt skitiga. Ja, han har ju en grotesk karies. Så att det är någon särskild sminkning där. Ja, lillpojken visar väl tänderna någon gång. Och så... Ja, där, men hela han var ju skitig. ja, och så han med mohawken där. Berserkern. Han growlar ju hela tiden han har. Nej, men det är ju som att han ska ju visa att han är tuff hela tiden. Även fast när han blir skadad så visar ju liksom inte att det gör ont, utan han bara drar ut det som att det är ingenting. Den där, vad heter det, metallbiten eller den där metallpilaktiga saken som han hade fått i armen. Satt och vred på den och sånt innan han drog ut den. Ja, de har ju den här typiska barbarvibben liksom, att de ska visa sig stark liksom, och det är såna här väldigt teatraliska uttryck och det speglas ju också hur de klär sig och sådär. Lite snack och mycket skrik. De ska vara skräckenjagande. Jag håller med, jag gillar kostymdesignen i den här filmen. Wasteland Punk. Var det första filmen som den Wasteland-stilen typ började lyftas fram? Ja, det är det. Det är liksom den startpunkten på det, för att i första Mad Max, alltså den hade inte samma estetik. Då är det liksom mera samhället håller på att kollapsa. Det är typ gängkrig och sådär. Så det har liksom inte samma situation. Och då är det mera i Road Warrior, då har ju liksom samhället bryter samman och gått ner på liksom medeltida nivå. De slåss med pilbågar och armborst liksom. Och det är en ganska viktig detalj att Max har den här avsågade hagelgeväret. Men i hela filmen så har han max 9 skott på den. Och även den här rövarkungen Humangus har ju sin sån här avancerade pistol då, men han har ju inte ens 6 skott på den. Jag gillar lite hans design också. Den extra detaljen de hade någon filman toppen utan så huvud. När man får se blodådern som pulsar uppe på hans huvud liksom. Jag bara, hopp. Ja, inte bara det. Han har ju som en knöl där som pulsar liksom. Och det är väldigt speciellt. Det är som att han har en huvud fullt med tumörer. Jo, han har ju en nackkrage också. Jag känner liksom, det är mycket i den här filmen känner igen liksom som att de har tagit det vidare till Fury Road. Senare liksom. Karaktärerna är typ byggda på samma sätt. Så. Jag tycker själva liksom storyn kändes lite lik också liksom, just med tankarna och liksom ett referanderi och grejer. Och de vill ju ha en liten referens där. Och så hela filmserien är ju som en enda stor liksom biljakt. Det är liksom kärnan i hela filmserien. Mycket detaljer som går igen liksom. Och ju mer medveten man är om det, desto mer liksom sagolik får ju filmerna en känsla av att när man ser dem liksom, att det är någonting
speciellt med nu. Helst 3. Den går verkligen in med sagolikt. Peter Pan. Tema. Jag har inte sett hela 3 än. Alltså den är bra, men den är, ja. Det är en annorlunda film än Road Warrior om man säger så. Det är det. Men där har du ju också en sån här grej liksom att samhället återhämtar sig på ett och annat sätt. Och då är det liksom Bartertown är fullt med att det drivs av liksom naturgas. De har kommit på att de kan ha grisar och så här, drivande på metan. Liksom en intressant vinkel. Nej, men annars så tycker jag ju att dels filmmusiken funkar ju bra för att driva fram storyn, speciellt när det liksom händer olika saker när, som till exempel när Max var vid den här tankbilen eller lastbilen som han skulle plocka bensin från, och han höll ju på att få ett lik på sig, att liksom den musiken som var just där gjorde ju så att skräcken från att se liket, det blev ju väldigt stämningsfullt. Ja, det är ju en bra användning av de här orkesterarrangemangen, och det förhöjer ju actionscenerna på ett väldigt bra sätt. Annars så tycker jag också att det är ju snyggt filmat, alltifrån när bilarna är ute på fältet och liksom lyckats fånga fram. Jag älskar när de speedar upp. Det ser så komiskt ut. När det ska gå fortare. Och liksom, det ser så off ut. Men det är komiskt. De gör det mycket bättre. Den effekten är mycket bättre gjord nu för tiden, skulle jag säga. Ja, men det var väl en av de första filmerna som de började använda den här varianten av det de kallar för NOS-gas. Eller vad det nu heter. Just den där tekniken med hur de har speedat upp brukar ju kallas för undercranking, har jag för mig. Och den är ju en gammal klassisk teknik liksom redan från tysta filmernas. Ja, 20-talet typ. Ja. Låter coolt. Undercranking. Men det var ju för att på den tiden då var det ju, man skötte ju kameran för hand. Då var det liksom att du fick sakta ner typ, eller om du speeda upp så bestämde du hur mycket FPS du skulle ha i filmen. Kanske ska installera en VV-datorn också. Jag behöver mer FPS. Jag ska väl poängtera det att det är ju, filmen är från 1981 och det syns ju en del på hur den är filmad, som både bildkvalitet och stilmässigt. Ja, men känner ju det måste ju vara ganska mycket andra filmer som har plockat upp ganska mycket från den här filmen. Tagit inspirationen. Ja. Jo, som jag sa, liksom, just, vad ska man säga, klädstilen på de här rövarna ute i Wasteland och grejer känns ju väldigt klassisk när man kollar på andra liknande Wastelander spel och filmer nu för tiden. Ja, precis. Det är ju trendsättaren då som har liksom satt stilen. En sak jag reagerar på specialeffekterna, det var ju när den här Gyrocapten, när han ska släppa ormen ner på från sin gyrokopter då. Men att man ser när han liksom håller ut ormen för att släppa den, så ser man att ormen är av gummi. Så är det väldigt övertydligt att det är en leksak. Jag tänkte på det också när han samma sak när de kom tillbaka till hans gyrokopter, hittade han som hade blivit biten ut av ormen där. När han plockade upp, nej, det här är min orm, det här är min mat. Ser också väldigt plastig ut typ. Jag har tränat upp den, jag ska äta den. Jag har ett recept för det här. Jag gillar den där karaktären. Gyrokapten, alltså. Härlig karaktär. Bruce Spence som gör en liknande roll i Thunderdome också. Ja, just det, i slutet där typ. Eller mot slutet typ. Nej, men jag tänker han har ju liksom ingenting emot att hjälpa till om det verkligen behövs. Men han vill ju ändå hålla på den här ormen. Han slängde ju iväg den där ormen på en av där var nitgänget för att han skulle liksom tappa fokus och
skjuta mot hans egna. Ja, för att hjälpa Max. Det är en grej också liksom att de lär sig ju att hjälpa andra människor. Mel Gibsons skildring av Max då är ju som en människa som är väldigt trasig och traumatiserad sedan första filmen. Han är en fåordig person och han existerar mest kring andras omständigheter och lever liksom som en... Han är som ett väsen än en person. Han är ingen konventionell hjältefigur, utan han är med en härdad överlevare som han ska ha betalt för det han gör, och det är liksom ingen sån här ingen självuppoffring. Och det är någonting som man måste liksom återfinna i sällskapet med de här andra överlevarna då, och liksom få tillbaka sin medmänsklighet som han liksom förlorade i första filmen. Då är den här Wes, det är liksom hans antiperson då, som är precis som Max, så drivs han ju av liksom trauma, hat och liksom förlust, och liksom det, han är vad Max skulle kunna bli utan spärrar. Ja, men det är ju ett snyggt landskap ändå, även fast det är väldigt mycket öken. Och det märks väl lite grann att filmen har några år på nacken. Speciellt när de ska göra de här nattscenerna. Att det blir liksom väldigt brusig bild. Men vi säger att om den hade gjorts idag så skulle man ju kunna få det kanske att se bättre ut. Och då tänkte jag att jag går in på vad är det som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar. Ja, som jag sa, just när undercranking-scenerna med när de ska köra fort som fan, skulle jag kunnat gjorts bättre idag. En annan sak som jag stör mig också på, det är när Max väl åker ut ur basen där med sin bil. Så blev jag väldigt förvirrad över, vad ska man säga, hur tiden går under den scenen. För det blir som mörkt och det blir ljust och det blir dag och det blir natt och det blir, jag vet inte. Det förvirrade mig väldigt, väldigt mycket. Ja, det är en klippning som är lite speciell. För tanken är ju att det är ju en biljakt och då har man liksom skippat flera timmar av den, bevisligen. Jag vet inte, han verkar ju inte ha kommit så värst långt därifrån, eftersom att de såg ju fortfarande röken ifrån hans bil när den exploderade ifrån lägret. Det är ju därför Gyro Captain åker iväg och hämtar han. Han kanske inte körde rakt, han körde bara liksom slalom. Därför kommer han inte så långt. Den drar lite grann åt vänster. Ja, men typ. Ja, men lite övriga tankar. Jag tycker det var intressant att den här mekanikern i den här raffinaderibefolkningen där, att han är ju förlamad. Kransnubben. Precis, han hissas runt på en kran. Men liksom att han behandlas ju som vem som helst. Och har ju en värdefull roll i samhället. Och han slåss ju tillbaka när de här rövarna attackerar, liksom, att han är inte hjälplös heller. Det tycker jag är en intressant sak. Jag gillar det när han användes som ett vapen mot när rövarna kom in. Följde med Max in i basen när han kom med lastbilen. Då tog det om med att svinga han och slog ner en utav rövarna. Ja visst, det blir som en tackling liksom, i den förmåga han kan. Liksom. Det är en kul detalj där. Nej, men jag ska också säga det att det var tänkt att Lord Humongous, som också spelas av svenska olympiska tyngdlyftaren Kjell Svensson. Han skulle vara Max gamla kollega från första filmen, Goose, som brändes av Toe Cutters gäng. Det var kaptenen, va? Poliskapten. Nej, det var hans bästa vän, den här kollegan. Inte Svensson, Kjell Nilsson. Ska jag säga att det är lite kul för att man hör väldigt mycket på rösten att han är svensk. Han har väldigt, väldigt speciell dialekt som står ut bland de här australiensarna. En bra skurk tycker jag. En typiskt svenska skådespelare i internationella filmer att vi ska alltid spela skurkar. Ja, varför? Det är väl bara Dolphan som har fått bli superhjälte då och då. Förutom i Rocky. Så han har också varit... Jo, men han var ju bad guy i med Jean-Claude. Universal Soldier.
Var också bad guy har jag för mig. Ja just det, han var ju med i den då. Första. Och länge sedan jag såg den nu. Jag har glömt bort, för jag måste se om då. Ja, den typen av typecasting är väl att skandinaverna har plundrat i alla riktningar för länge sedan och resten av världen har inte låtit oss glömma det. Ja, men då tycker jag att vi kan vara svenskar som är bad guys i så fall. Varför måste vi alltid vara ryssar? Ja, precis. Jag tror att det har någonting med dialekten att göra. Att just de svenska tonfallen gör att vi lätt kan falla in i en rysk dialekt med lite minimal träning. True. Jag ska också säga att det är nu exakt 14 månader sedan vi gjorde den här filmen sist. Tyvärr så blev vi fel på inspelningen, men nu har vi klarat av det. Det blev ju lite grann av en sån här revisit. Att dels att få in den som ett avsnitt och att få lite nytt perspektiv på filmen, tankar och så. Men jag får hoppas att ni tyckte att det var intressant. Ja, nu har vi gjort alla Mad Max-filmer. Jo, precis. Då kan man ju se och lyssna i följd. Jajamän. Fundera på, har vi några eventuella idéer till nästa gång? Det är väl... Vi skulle ju försöka kolla efter någon Julfilm. Den här Christmas Horror Story hade jag ju lagt undan särskilt. Jo, men absolut. Det är en film som jag har velat sett om. Men jag tänkte jag har sparat det väldigt länge så det kommer ju att bli sista avsnittet för det här året. Sen blir det liksom lite avbrott till nästa termin. Men jag kommer att skriva datum och allting nere i beskrivningen. Så tills vidare så om ni inte har sett några av våra gamla avsnitt så finns det ju liksom en hel spellista på Studio Rex YouTube-kanal. Så vi får ju det blir i alla fall ett avsnitt till innan slutet av året. Så att, men jag tänkte om inte annat så får jag önska er hej och jag för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig.